Nei, kom her. Stanna her. Skal ta noen grisejakt nå. Nei, forstanna her. Stanna her. Gåle, bli nå her. Forblei her. Gåle, kom her. Kom, så er jeg. Ja. Det her er Gåle og jeg som er ute på Visvin Safari. Tittar litt nærmere på fugleplatserne. Så er det spennende, er det? Ja, det er veldig spennende, er det. Ja, vi har fått springe efter dem, forstår du? Nei, jeg får ikke lov å gjøre det. Det er fel årstid for det, forstår du? Ja. Kjenner du den? Kjenner du at den kom for en krona også? Gjorde du? Kjenner du at den kom for en krona også? Ja, så. Er det så? Ja. Men det var ikke så rolig. Nei. Ja, det var så. For det var nok for i kveld. Grisene. Et par kvällar senare ska jag försöka komma åt någon lämplig fjolårsgris. Grålle är med men får av förklarliga skäl stanna kvar i bilen. Vilket han högljutt uttrycker sitt missnöje över. Det gjorde inte så mycket för det var sugor med kultingar och de ska vända och skjuta på oss. Vi tar och åker till stället till innan det blir för mörkt. Här är fjolingar framme, jag ser ett par stycken i alla fall. Jag ska smyga upp en liten bit till här. Får vi se. Vi har lite dålig vind, men vi har några minuter på oss innan vinden driver ner till dem, tror jag. Så, det var ett fint gäng med fjolingar där.
en galt. Det var inga kultingar med, så det var bra. Jag såg faktiskt inte vad de tog vägen. De sprang på alla håll och kanter. Innan vi går fram så ska vi i slow motion kolla på ett bildbevis på varför det är så viktigt att inte andra djur finns varken bakom eller snett bakom när skottet går. Det rödaktiga strecket som sticker snett uppåt vänster är alltså kulan som rikoschoterar i marken och vinklar uppskattningsvis 45 grader. Det räcker alltså inte bara att det är fritt rakt bakom viltet. Det har gått en liten stund, så nu ska vi gå ner och se. Leta reda på grisarna. Jag tappar bort den i kikaren och det är två anledningar. Det ser jag skruvat upp ganska högt förstoring och sen skjuter jag ju med en 300 Winchester Magnum som kickar till lite grann, så jag tappar bort den ur målbilden. Men ja, vi går ner och ser vad vi kan hitta. Nu har vi lungblod. Den har skjutit med enorma ekostrike här, alltså en hård kula som gör ett sånt här hål rätt igenom. Så jag kan inte räkna med att de ska bli på plats, utan de kommer springa en bra bit för bra skott. Men det är ju bra lungträff, det ser man redan här. Fjolårsgalt. Jag har skjutit dem bakom bogarna för att få så lite köttförstöring som möjligt. Jag har skjutit de här hårda kulorna, så får märka mig som sagt att det springer en bit. Den här nu faktiskt lusat vägen 100 meter och sånt. Det har varit ett riktigt bra blus på hela vägen, så jag behöver inte köra hem och hämta eftersökshundar för att hitta den. Men det hade varit en tät omplantering, så hade det ju varit lite mer problematiskt. Då hade man ju fått jobba lite grann mer, eller förmodligen hämtat hunden. Okej, då så ska vi ta och släpa ut den. Glömde jag viltdragaren i bilen naturligtvis, så då vill vi hämta den först. Guts får lukta på sitt första gris, eller träffa sin första gris. Är det för någonting? Jag tror det är mer för kameran än vad det är för gris. Ja, vad är det för någonting? Vad är det för någonting? Är det en... Ja, det skäller på kameran. Ja, det skäller på kameran, men den är det inte vara rädd för. Det är den där du ska ha lite respekt för. Ja, det är dem du ska ha lite respekt. Sådär, ska vi passa grisen för... Den första grisen som ska passas med en Nordic Knife, tror jag. Det var älgar som har passats innan, uppe i Norrland. Men nu är det dags för grisen. Som ni ser så är det ju väldigt kort blad. Lite speciell form för den då. PA som har tagit fram den då. Man vill ju att den ska vara lätt att skära runt in i en älg. Och så vidare och jobba med den. Ja, jag tror man har många kilo att lägga bakom, men att de ska dra i alla fall. Man har nytta av dem för engelskull.